Turkiska tidningar har publicerat bilder som sägs visa att de israeliska soldater som bordade ett av fartygen i Egypt och Gaza-konvojen i måndags blev misshandlade. Israels armé säger att bilderna visar att aktivisterna ombord på fartyget hade för avsikt att döda de israeliska soldaterna och att det var självförsvar att 9 aktivister dödades.